Hej, nu är det dags för klipp 2 om diagram och tabeller. I första klippet så fick ni se hur vi gjorde en tabell och vilka delar som ingår i en tabell. Det här klippet kommer rätt snabbt ta upp olika typer av diagram. Och de diagrammen är som följer: stapeldiagram. Och stapeldiagrammet har vi här. Vi har ett stolpdiagram som vi har här. Linjediagrammet har vi här borta. Vi har ett cirkeldiagram här, det som är cirkeln. Och sist men inte minst så har vi ett histogram som vi har här nere. Så när ska vi använda de olika diagrammen? Det är lite grann det vi ska titta på i det här klippet. Vi börjar med stapeldiagram. Stapeldiagram. När du ska undersöka något som inte är tal. Till exempel om du undersöker vilka favoritdjur du har. Vilken favoritidrott. Vilket skolämne du tycker bäst om. Eller kanske vilket politiskt parti du tycker bäst om. Så kan man presentera det med hjälp av stapeldiagram. Jag ska rita lite snabbt här. Och då gör vi axlar. Då har vi en y-axel och en x-axel. X-axel är den som ligger ner och y-axeln är den som står upp. Och då ska vi presentera några staplar och så ritar man dem med jämnt mellanrum mellan staplarna utifrån hur många som har svarat på en viss fråga. Så om till exempel vi har favoritidrott så har vi fotboll här första. Det tyckte 6 stycken var bäst. Och så har vi handboll. Jag tyckte 8 stycken var bäst. Och så har vi tennis. Så det var 5 stycken som tyckte bäst. Där är ungefär 5 stycken. Så ett stapeldiagram ska alltså visa någonting som inte är tal. Och då till exempel fotboll eller hemsida. Alltså det är inga tal man undersöker. Då går vi vidare till nästa typ av diagram. Stolpdiagram. Stolpdiagrammen kan användas när det du undersöker är ett tal. Alltså det du undersöker är ett tal. Till exempel då om du ska undersöka hur många syskon alla elever i klassen har. Vilken skostorlek alla i klassen har. Eller några stycken av dem. Längd eller ålder i en grupp. Så kan man använda sig av stolpdiagram. Det är när man har tal på båda de här axlarna som jag visade innan. Vi gör en ny liten kladd här. Och då har vi antal. Och den som går uppåt. Och så har vi det vi undersöker här. Och då kan vi till exempel ta antal syskon. Så då är det syskon här. Då börjar vi med 0, 1, 2, 3 och 4. Och så markerar vi in våra värden. Och 0 syskon, det hade 3 stycken elever. 1 syskon, det hade 5 stycken. 2 syskon, det hade 3 stycken. 3 syskon, det var det en som hade. Och 4 syskon var det ingen som hade. Och då drar man inte upp någon stolpe i det här. Så stolpdiagram, då har vi siffror här nere. Alltså olika tal. Och då kan det vara antal syskon, 0, 1, 2, 3, 4 och så vidare. Det kan vara skostorlek, då kanske man börjar på 35, 36, 37 och så vidare uppåt. Och sen har vi antal här. Och då är det också siffror som beskriver det. Då har vi ett antal, i det här fallet så har vi 1 emellan, 1, 2, 3, 4, 5. Men vi kan lika väl ha 2, 4, 6, 8, alltså 2 steg emellan varje streck. Så, det var snabbt om stolpdiagram. Nu går vi vidare till nästa. Cirkeldiagram.
Cirkeldiagrammen används för att tydligt visa en fördelning. Alltså varje tårtbit då i ett cirkeldiagram är en del av en helhet. Där hela cirkeln är det hela. Så har vi då olika tårtbitar. Och här har vi gjort 1, 2, 3, 4 stycken tårtbitar. Där de är olika stora och de har olika fördelning av det hela. Till exempel så den här tårtbiten är nästan en fjärdedel, alltså cirka 25%. Den här tårtbiten är lite mer, den här är lite mer än hälften och hälften är 50%. Så säger vi att den är 55%. Och så har vi de andra två då, som tillsammans måste bli 30%. Och då kan vi säga att den övre här, den är 20%. Och den nedre är 10%. Nästa diagram, ett linjediagram. Linjediagrammen visar hur någonting ändras över en viss tid. Och 2 exempel är hur mycket jag har växt det senaste året. Det kan även vara hur mycket jag har växt under de senaste 5 åren. Det kan man visa det på diagram. Eller hur priset på en vara förändrats över en viss tid. Då. Vi kan rita. Och så har vi axlarna igen. Det har vi på alla diagrammen förutom cirkeldiagrammet. Och då kan vi ta hur mycket jag har växt senaste åren. Och då har vi årtalet här nere. Har jag tid på x-axeln och i enheter för den här tiden i år. Och sen har jag då på den som sticker upp på y-axeln har jag längd. Och då kan vi börja så där. Då tittar vi här, har jag då 170 cm, 175, 180, 185, 190. Och allting är i centimeter. Och i och med att jag börjar på 170 som ni ser längst ner. Och så är det inte så långt mellan här. Mellan själva där axlarna möts. Och upp till första strecket. Och när man gör så. Betyder det att man delar av. Och då får man göra ett litet så här zigzag. Så bryter man av den. För annars är det längst ner så är det alltid 0 i antal. Eller längden i centimeter. Och så tar vi årtal. Och då kan vi säga att 1990, 1995, 2000 och 2005. Till exempel. Och 1990 då var jag 10 år gammal. Och då kanske jag var 170 cm då. Så börjar vi så där. Och sen så växte jag. Och växte. Tills jag var ungefär där. Och sen har jag inte växt mer. Så växer jag lite grann hela tiden. Och sen så nu har jag, så jag blev lite äldre, så har jag inte växt. Och detta är ett sätt att visa linjediagram. Det är att man visar en förändring över en tid. Sista diagrammet är histogram. Och histogram, det är när man ska mäta antal för ett intervall. Alltså till exempel hur många i klassen som är i längd nu. Hur många är mellan 150 till 159 cm. Då är det ett intervall. Eller mellan 160 till 169 cm. Ett till intervall då. Eller 170 till 179 cm. Och så vidare. Så använder man så många intervall man behöver. Så många, där man får mätvärden. När man ritar ett histogram så ser det ut som stapeldiagram. Men staplarna sitter ihop. Alltså i de här intervallerna. Och det är bra när man till exempel har frågat många personer som är mellan ett visst antal.
Och det kan då se ut så här. Då har vi antal. Och så har vi intervallen här. Och så börjar vi upp en stapel. Och det i första intervallet så var det så många. Och i andra intervallet var det några fler. Så den blir lite högre stolpen. Tredje intervallet så är det lite färre ändå. I nästa intervall så är det väldigt få. Och sen är det många i sista intervallet. Så det är att varje stapel sitter ihop med nästa stapel. Det är en enkel bild av ett histogram. Ni kommer att arbeta lite grann och ni kommer att lära er mer över hur man tillverkar de här diagrammen när vi räknar i klassrummet. Nästa klipp som vi kommer ta upp kommer vi arbeta lite grann med lägesmått. Och lägesmått är medelvärde, medianvärde, typvärde till exempel.